störa gången. Därför tog jag en bil igen. Jag ska skicka din i den. Om du vill. Ja. Om du har du kamera på telefonen. Ja. Du tar en bild av den. Du kan ladda ner och se det gratis. Ja. Nej, jag ska skicka en bil där. Tack så mycket. Hej. Jag blir lycklig när jag ser det här. Ja, om du vill, du kan ladda ner musiken gratis. Ta en kort av det om du har inte scannat på telefonen. Nej, men jag ska köpa en ny mobil. I'm not afraid of the dark.
Boom, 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 boom.